Hallå, hallå där. Det var Viktor och Mr. Bob tillbaka. Nej. Nu ska vi hitta nyckeln. Ja, nyckeln ska vi hitta nu den här gången. Det fanns 4 nycklar, sa du, va? Det finns 4 nycklar och så ska vi komma ut härifrån. Så finns det typ en hiss man ska gå upp i. Så ja. Så vi kanske ska börja röra på oss. Ja. Vi går väl in här och tittar. Se om det finns nycklar inne. Nope, ingen nyckel. Okej, vad? Jag var nog. Ja, han går mot det rummet du är i. Ja, jag ger mig i mörker, helt mörker. Och så bara går han dit. Han är typ... Han går in där vi börjar. Han gick in där vi börjar. Han kommer nog komma runt. Jag står här lite stund. Där går han ut igen. Vart går han? In i dörren där borta. Längs korridoren här. Jag kommer ut. Ja, okej. Ja, han har gått in. Kör. Nej. Där kommer han. Där ser vi hans lilla öga. Alltså bara gå mot dig. Ja, alltså han kommer ju alltid hit när han hör någonting. Så varje gång man typ springer eller rör sig, då vet man att han kommer. Ja. Då springer vi nu då. Kom. Spring, ställ, kom. Spring. Sen sätter vi oss här. Jag är tyst. Mikael. Öppna då. Kom till. Kommer. Skynda in hit. Jag letar efter... Oh shit, pian. Det skrämde livet. Det måste finnas en nyckel här inne. Släpp lampan. Han kommer komma hit nu, det vet jag. Jag vet att han är på väg hit, det vet jag. Jag vet att han är på väg hit. Okej, jag rör mig lite åt sidan så tror de rör något. Jag hittade ingen nyckel. Då är antagligen inte här inne. Jag tror jag vet att det kan vara en nyckel. Vi måste ut igen, där.
Så vi får gå halvsidan, långt upp sidorna. Kommer du ut? Ja. Han är... Han springer ut. Jag vet, jag sitter här ute. Ser honom. Det är han. Jag hör inte honom. No, ingen nyckel. Hör den? Ingenting än. Säg inte att den är ända där borta. Jag tror inte den kan vara. Jag är med på andra sidan mappen. Nej, det kan den inte vara. Vi har varit och kollat. Ja, det gjorde vi i början. Sätt dig. Stilla. Herregud. Så jag rakt framför er då. Ja. Han är precis framför mig just nu. Nu kommer han tillbaka. Han hörde väldigt mycket och så han tror att det är någonting här. Gick Steam precis offline för det? Varför undrar du? Kolla Steam. Ja. Ja. Vi kan fortsätta dock. Det kan vi. Men om vi typ dör eller någonting nu så... GG. Ja. Checka in här inne en extra gång. Kolla runt allt. Och om du hör någonting, bara sätt det någonstans i mörkret. Jag ser ingenting. Det är någonting. Där står ju en hink dock. Jag har stängt i den. Då måste vi nog tillbaks. Hitta den. Nice. Inte där. Hitta den. Mm. Jag tror vi får avsluta den men... Ja. Serien här. Ja, men vi hittar en nyckel i alla fall. Japp. Och det är bra. Mm. Det är det. Så... Ja. Vi kommer fortsätta här nästa så. Ja, det gör vi. Så, vi ses. Och... Ja, där kommer jag. Då ses vi sen. Ja.
Hej då. Säger du också. Jaha, hejdå. Nej.